Innan vi sätter igång med dagens video så vill jag bara nämna att den här videon är i samarbete med Heatland Disc Golf och där kan du hitta allt du kan tänkas behöva till din disc golf. Så in och kika på Heatland Disc Golf och använd min rabattkod MaltesDiscGolf10. Hej och varmt välkomna till en het video på Maltes Disc Golf. I dagens video så ska vi köra Malte testa banor. Vi är äntligen tillbaka med Malte testa banor. Jag står idag här på Haverdals camping. Och jag tänkte köra 9 hål på den layouten här som finns. På 2 stycken korgar och testa den korta lilla banan. Och se hur det går för mig. Inga konstigheter. Det är en fin liten träningsanläggning här med 2 korgar, så att jättebra plats att träna på. Så kan man ju då spela den här lilla layouten då, 9 hål om man vill. Så att jag tänkte köra den här idag. Så vi börjar med hål 1. Let's go! Nej men nu, då står vi på hål 1 på banan. Det är par 3, 60 meter. Korgen har vi där bakom mig, rakt fram. OB på vänster och höger sida. Jag kommer till att kasta en rak midrange, en kompass. Så att vi kör igång. Det finns inga tior på banan, utan kolla i appen vart tiorna finns. Det hittar du. Lite kort, men det är en putt till att börja med. Kompassen landade här, 5 meter för kort. Borde inte vara någon tester, men vi sätter den. Startar dagen med en birdie. Jajamän, minus 1. Känns gott. Var igång med Malte testa banor igen. Riktigt roligt. Och trevligt öppningshål. Öppet, ganska lätt. Inga konstigheter egentligen. Då står vi på banans hål 2. Det är par 3, 97 meter. Ganska klurigt hål där du måste kasta rakt. En bra längd och sedan fade av vänster i slutet för att ha en putt. Ganska klurig design på den här. Gäller att inte gå vänster för tidigt. Så jag funderar på en rak fairway driver eller en rak distance driver. Antingen Falk eller Grace. Jag tror att vi kör Grace för att säkra att vi får längden. Grace får det bli. Banans andra hål. Ja, den kan nog till och med vara lite kort, men det var ett fint kast i alla fall. Lite hype. Nu är ju jag, börjar jag bli lite för bra för de här kortare banorna liksom. Där jag spelar mycket korthållsbanor och sånt. Och då blir man ju bra på de här korta kasten liksom. Men jag tycker att det ändå är bra träning för alla, oavsett nivå, och liksom alla kan ju nyttja de här lite lätt tillgängliga banorna också. Man måste inte åka till Ale för att ha kul, utan det räcker kanske för träningens skull med en sån här liten bana. Så att
Det är både och. Men jag tycker variera dig. Spela olika banor. Träna olika kast. Så kommer du komma längre i discgolf. Grayson landar här. Där ser vi. Och här borta har vi korgen. Så att en 8 meters. Lite motvind här på putten. Men försök sätta den. Ja då, den är i. Men det är en bra birdie att få, känns det som. Jag ska tillägga att jag aldrig har spelat den här banan innan, så ni vet. Jag tycker att det är trevligt att campingen har satt upp lite korgar här. Sen så används de inte så mycket, men ja, det är ändå trevligt att det finns en bana här. Och ja, det är jag som har designat såklart banan. Men jag har aldrig spelat den. Nu ser ni korgen där borta. Då går vi på hål nummer 3. Som också är par. Det är par 3, 98 meter, spikrakt och öppet. Men det är lite vind och vi har också OB vänster i högräset som kommer rätt så nära. Så vi kör en havoc och så hoppas vi på det bästa. Att jag gör det bra helt enkelt. Den kan vara OB alltså, den kan vara OB, men vi får se. Skulle nog säga att den är safe faktiskt. Men man kan nog argumentera för att den är OB, men ja, det var svårt att säga faktiskt. Ja men vad fan, den är ju OB. Den är ju högräset. Där är ju det kortklippta. Ja, så att den är OB då. Men vi ger ett bid för paret ändå. Här kan vi ha 13 meter kvar. Ja, det är väl kul att sätta denna. Så stanna på minus 2 då. Vi då. Det var bra bid i alla fall. Men en bogey får vi ta då. Tråkigt med en bogey, men ja, vi är ändå minus 1. Så vi ser om vi kan göra det bättre på hål 4 istället. Vi hoppar till hål nummer 3. Jag var sugen på att säga att den var safe där, för ja, det hade varit nice med det. Ja, om den hade varit safe, men det är bättre att vara ärlig, så vi kör på det. Minus 1. Så har vi fina hål 4 här då. En liten tuff hyzer. Hål nummer 4, det är par 3, 75 meter. Jag kör en fällan som sagt. Över där, vägar, planen. Vi har en damm här precis, så vi vill inte tappa disken. Kränka den. Oh, den kan vara tajt. Ja, vi... Kom igen nu alltså. En liten forehand turnover runt det hela, så har vi paret i alla fall. Så, en savior. Bara se vad korgen är. Ja, den är perfekt. Den är porkad hörni. Så par i alla fall, som Tolin säger, även om det bara var 75 meter. Ja ja. Vi är positiva. Det är kul ändå. Vi ligger på minus. Som sagt, ni ser här. Så att vi har en tackfilm. Ja, par löste jag. Lite klurigt hål ändå, du måste hajsra runt och skippa in.
Då har vi kommit fram till hål 5 som är ett av banans finaste hål. Vi ska kasta igenom gapet där, dubbelmando. Och sedan ska man bort mot korgen som står där borta. Så det är 111 meter och en par 4. Så ganska snäll par 4. Jag tror vi kör en fuse och lägger upp oss. Och så spelar vi in. Kanske var en chans. Ja, det var precis där vi ville lägga oss ju. Det var ett riktigt bra kast med fusen. Så nu har vi ett 40 meters inspel kvar. Med en reko. Lite hajtiskade ju. Kom igen nu då. Ja, den tyckte vi tid. Första två hålen spelade vi bra, sen trean, fyran var ju inga vidare. Men det är små marginaler i discgolf, det är det ju. Så att, det hade varit möjligt att vara minus 5 efter 5. Men vi tappade i här. Men det är ju inte... Det är inte en självklarhet så ska jag säga, så att lite klurig bana än så länge. Men rolig bana med roliga linjer. Hål 6 på Haverdals camping är en par 3 på 94 meter. Vi vill kasta något lite överstabilt på en hyzer, svepande, som flyger vänster, mycket vänster. Finns inget mando, men det är bättre att följa fairway med hyzer. Så 94 meter, ballista på hyzer, kör jag. Alltså... Kastet i sig var inget fel på vinkeln, men den blev lite för hög, vilket gjorde att den dimpade av för tidigt. Så vi har nog ingen putt, men paret är ju inga bekymmer därifrån. Jag hade fel, vi har faktiskt en liten putt här, skulle jag ändå vilja säga. Vad kan det här vara? 16 meter kanske, och det är ett bit. Sätter den. Då går det. Den är inte kul, men vi får nöja oss med par. Par var ju lite tråkigt med tanke på att vi ändå kom igenom och träffade kedja ut. Det är inga jättebra korgar, så att på en vanlig korg hade den kanske catchat, men nej, den ska jag sätta. Kom igen nu. Minus 2 efter 6. Hoppar vi går vidare till hålen med 7 nu då. Mina vänner, står vi på banans sjunde hål på Haverdal. Och jag kör Sapphire. Det är banans svåraste hål, 117 meter, turnover och en par 3. Så att den här hade varit en riktigt, riktigt cool birdie. Men jag spelar för par med Sapphire. Ja, ni såg inte det kastet, men det var riktigt fint kast. Det var det. Ja. Inte det finaste hoppet, men huvudsaken är att vi har paret. Par på hål 7 och då ligger vi kvar på 2 under par, vilket är... helt okej. Det är inte jättebra, men det har varit lite längre hål, lite tuffa linjer
Och jag har som sagt inte kört här innan. Så att kunde varit mycket bättre, absolut. Men det är inte värdelöst. Mina vänner, då står vi på banans åttonde hål och det är en par 4 på 147 meter. Så vi har banans längsta hål och jag kör en havoc. Det var ett bra kast, lite mycket fade, men ja, vi har en etappshot därifrån för birdie. Jag hade hellre velat lägga lite mer mitten av fairway, säg 15 meter till höger, men ja, vi har en höjdare istället. Det ändrar bara flinget. Det ändrar förutsättningarna och någonting. Det är bra. Så en trust på höjden. Den borde vara inom circle 1. Vi går dit och puttar den. Lite lång hamnade jag. Det vill säga 8 meter lång. Men säkert. Ja, men det var en hyfsat bra birdie. Jag la mig i mitten av fairway 100 meter fram. Spelar runt en enkel hyzer och puttade i birdie. Det är nöjd med. Jag hade kanske velat kasta lite mer rakare, lite mer safe. Men det var ingen jättestor landningsyta, så det är det lättaste hålet. Då har vi bara ett hål kvar på Haverdals camping. Nu ser ni inte riktigt korg, men ni kommer få drone previews på alla hålen här. Det är 61 meter, par 3, sista hålet på Malte testa banor på Haverdals camping. Så att, det är en ganska snäv högerkurva, så att det går kanske att köra turnover för mig, men nej, det är lite för tight, så att, det blir en forehand. Och jag tror det blir en fällan faktiskt. Så att en fällan på forehand, så har vi en birdie putt. Lite hyzer också. Inte för. Det där är inget mästerkast, men det räcker nog för en birdie, tror jag. Vi tar en till, en evader, för att träna på forehand. Den är bättre. Skip. Vi tar min flippiga archer också och ser om det går att göra en turnover in i kort. Det går ju. Ja, ah, det var nog lite längre än vad jag trodde här va. Men det går före. Med Malte putt. 19 meter. Det är ju. Ja då! Vilken birdie! I tusan. Den hade han inte räknat med. Vilken bonus. Den trillar i. Ja, men det var gött. Avsluta på topp i alla fall med 2 birdies. Ja, då ska vi sammanfatta lite. Ja då! Vilken birdie! Så mina vänner. Då har vi kört 9 hål här på Haverdals camping. Som jag har designat. Förra sommaren tror jag. Jag såg att det fanns 2 korgar här och tänkte, varför inte slänga in en liten 9-hålsbana här liksom. Det kanske är någon som vill titta förbi och testa detta. Nackdelen är ju att det är bara 2 korgar, så
man får gå en bit. Men jag tycker ändå att det är rätt så varierade kast och det finns ytor här att ja, man skulle kunna få till en helt okej niohålare om man hade fler korgar. Men bra som träningsyta, bra att träna längdkast också. Det är 150 meter fram och tillbaka på... Ja, scoren minus 4, helt okej. Kunde varit lite bättre, för jag hade lite otur där med OB:n, det var lite dåligt. Många kast som fejdade av för mycket, missade linjen på trean. Lite misstag, men det är alltid lite så. Så att, vi hoppas på att det går bättre nästa gång. Och så hoppas vi att du tyckte om den här videon. Du får jättegärna lämna en like. Vi har 1100 subscribers nu. Vi börjar närma oss 1200. Så glöm inte att prenumerera också. Och kolla mycket på mig så att jag får mina visningstimmar. Ha det så bra nu. Så ses vi i nästa video. Hej då. Subscribe.